Vi körde ju en podcast tidigare som hette GDPR-podden. Den höll vi på med länge och väl och vi pratade om då inför GDPR. Det var ju introduktionen som hände 25 maj nu här för ett knappt ett år sedan, ungefär, styvt ett år sedan. Den pratade vi ju länge väl om och så hade vi en långa, långa diskussioner om vad som vi trodde skulle hända. Vi hade gäster som fick berätta vad de trodde som skulle hända och nu har ju lagen varit igång ett år och nu har vi börjat se effekter på det här. Och jag vill bara säga en, så, en sak för att lite klappa oss lite på axeln till att börja med. Gå och lyssna lite tillbaka på den poddserien på ett par avsnitt. En hel del av det vi sa där som vi var ganska ifrågasatta om, det har hänt. Bland annat bötesintroduktionen har ju faktiskt börjat ta, ta fart. Vart står vi med GDPR idag i Sverige? Ja, det är ju intressant att se. Vi ser ju allt mer nu ändå ett tydligt ifrågasättande. Vi ser åtminstone myndigheterna vaknat upp för en högre medvetenhet. Så vi börjar se case rulla in nu. Vi börjar se fall där det börjar processas och vi börjar faktiskt se ordentliga böter. Och vi kommer prata detaljer mer om en väldigt intressanta case som har en stor påverkan här. Men vi ser mycket av de här grejerna så att det jag kan ta med mig med GDPR generellt. Det var att de skrev ändå ut ganska tydligt mycket saker i lagen. Rätt och slett, plain to see, här är det. Och många sa, ja men så kan de inte mena, det är alldeles för vitt. Det är ett alldeles för stort begrepp de bara tar där. De måste vara superdetaljerade så det kan inte betyda att det här betyder för oss ett large. En del var ju det luddet också, det skulle jag vara tydliga men, men det, det är det. tydligt att det de faktiskt skrev var faktiskt vad de ämnar göra också så att de följer det som faktiskt faktiskt står. Så det är ingen halvtolkning, det är ingen sidotolkning, det är ingen deltolkning i många av de här casen. Utan det, faktiskt fast vid det. Fast tydligt står det så här mm. i en väldigt vitt begrepp. Då blev det så. Och vi kommer att prata mycket detaljer och sånt. Vi kommer att ha detaljprogram. Ja. där vi försöker utbilda er i de här begreppen. Exakt. Så är det någonting som ni känner. Oj, det här begreppet svänger vi oss med, men vi får friska upp det lite grann så kommer vi försöka ha sådana program. Hör av er om ni saknar någonting. Precis, vi kommer. De kanske blir ett par minuter långa, men vi försöker då faktiskt detaljerat förklara Framförallt det som vi slänger oss med och det som är intressant. Men jag håller med er för det som var att de. Man höll man höll sig jättefast vid de här ganska så yviga, spretiga förklaringarna. Och man har dessutom börjat döma på dem. Ja. För det har ju också hänt nu. Nu har, ju, nu har ju klubban fallit ett par gånger. Börjar komma ut böter och lite ja, såna här saker. Och som vi sa, det är mycket detaljcase här vi kan ja. titta på. Men några fundamentala saker var just det här med speciella kategorier av personuppgifter, mm. det vill säga underåriga, Biometri medicinsk data, mm. Där håller man hårt fast vid. Ja. Och det, det som jag tog med lite grann på ett av de vidaste begreppen här Det var att Hantering av speciella kategoriers personuppgifter Ska vara olagligt som grundfundament Så är all hantering av sådana uppgifter ja. olaglig Utom vid speciella, speciella Särskilda undantag Och här var det jättekul därför att det har varit precis tvärtom tidigare. Och folk har mest gått och tänkt ja men så kan de ju inte ändra. De kan ju inte fundamentalt justera hela biten. De kan ju inte fundamentalt kasta om. Men det visar sig att åtminstone myndigheterna jobbar ut efter grundprincipen. Att har du inte extremt extremt goda skäl att behandla de här specialkategorierna av personuppgifter så får du inte det under någon omständighet. Nej, också, och det, som är också, det som är lite skönt, om jag ska vara helt ärlig, för det här var ju en lång diskussion vi hade i, i tidigare avsnitt när vi, när vi pratade om det här, det var ju det faktum att om man inte skulle förhålla sig till lagen så som den skrev, då skulle man ju nästan kunna avskriva alla EU lagar framöver, för den var ju så pass kontroversiell när den kom. Den var, som, den var ganska så tuff och det var många som reagerade starkt på den när den introducerades. Men någonstans så sa vi där och då också att men nu måste EU hålla sig till det här. Det går inte att bli ett ja, men vi avviker lite när det känner fört eller vi anpassar oss lite beroende på vem som tyckte att livet var hemskt där och då. Det har man inte gjort. Man har hållit sig konsekvent det, och jag tycker det är ganska skönt, för på någonstans på något sätt är det som så att och om det ska komma en lagförändring Då är det ju viktigt att de även förhåller sig till dem Så att det inte blir godtyckligt Och det har inte varit Och jag tycker det är skönt Och jag tycker det är faktiskt något vi kan förhålla oss till För nästa gång de kommer ner i dimpan med galna lagar Då vet vi varför vi ska ta det på allvar Och kanske inte bara lyssna två veckor innan den introduceras Och inser att Sverige, vi som enskilt Sverigeland Har ganska svårt att försöka hitta undantag för oss själva Ja, Jämförs det gjorde ju tapprast försök där, men det men, har vi ju förstått. Men att det inte. blev inte så mycket Nej. av det också. Så vi kan ha. Och av de case som har börjat dömas ut nu så är alla, tycker jag, intressanta. Och det kommer nog av naturen att det är de casen man vill ha prövade. Så det är mm. de casen myndigheterna mm. vill ha prövade också. Mm. För att troligen så kommer alla de överklagas nu. Men vad vi kan se, det är just att de här bötesbloppen som finns tillgängliga för myndigheterna, i alla fall i Storbritannien, så börjar de utnyttjas. Mm. Här börjar de faktiskt utnyttjas. De gör här blir det inga småsummor. Mm. De har det och börjar döma ut böter mm. i enlighet med den, mm. efter vad det är. Och väldigt bra case som var där, det var att det alltid är alltid någon som hålls ansvarig. Mm. Du kan aldrig friskriva dig och frånskriva dig ansvar. Och det var väldigt tydligt för att det finns väldigt bra case med en känd hotellkedja Som köpte upp en underkedja Och helt plötsligt så blev huvudkedjan, huvudkoncernen, ansvarig och fick böta baserat på sin omsättning. Mm. Även fast det var lilla dotterbolaget som hade gjort fel. Mm. Och så tycker de, men det var ju de som gjorde fel, vi har ju precis köpt dem. Mm. Ja, köpt dem går spelar ingen roll. Du är ansvarig för hela kedjan. Du är ansvarig. Mm. Så från det att du äger någonting, mm. ja, då är du ansvarig för dem också. Och har de dålig koll på det? Mm. Jag vet du vad, det var ditt ansvar att fixa det. Kan tänkas orättvist på ett sätt, men absolut. Det är ju någonting som kan vara intressant framöver, att göra sin due diligence mm. innan man köper någonting. Och här om någonting tror jag att det här är en fundamentalt viktig del att börja få in i bolag som vi kan se en seriös, seriös förmåga att byta och skifta. Och det är om bolagsvärderingen i sig blir knuten till hur bra du sköter din informationssäkerhetsstruktur. Mm. Exactly. Därför att helt plötsligt då vid en försäljning, vid en aktbörsintroduktion, vi en sån, om det är en gren som revisorerna börjar titta på mera plötsligt blir det viktigt att snygga till den och se till att den fungerar också. Exakt. Vi ska ju ta upp ett gäng case tänkte vi som har hänt nu. Det har ju faktiskt hänt ett par saker och de kommer vi ta i ett separat avsnitt. Det kommer vi göra framöver. Har du några frågor som vi lyssnar om GDPR efter dess inträde och om du har haft några reflektioner eller om du har märkt några trender? Hör av dig jättegärna till oss. Vi är superintresserade av att höra något vi kanske kan ta upp i podden eller eventuellt ta in dig som gäst. Återkom till oss. Vi kommer att fortsätta vår poddserie framgent här, så fram tills dess på återhörande. Hubba! Vill du veta mer om podden eller komma i kontakt med oss? Besök oss på citynetwork.se stacken.